Jag heter Jakob Skarin och jag jobbar som affärsutvecklare på EcoClimb. Jag är civilingenjör i energiteknik och det var en studiekamrat från universitetet som först introducerade mig till EcoClimb. Jag heter Stefan Silverkrantz. Jag jobbar som senior säljare, äntligen senior, hurra, och affärsutvecklare. Efter jag fick höra om våra produkter och tjänster så kände jag att mina kompetenser kunde hjälpa bolaget att utveckla dem. Jag började egentligen på EcoClimb för jag brinner för det här med energifrågorna, miljöfrågorna och få göra skillnad. Det bästa med att jobba på EcoClimb är att jag får utrymme för personlig utveckling och jag får vara en del i att utveckla bolaget också. När jag går i mål med projekten och när vi sparar de kopiösa mängder energi, det vill säga att vi reducerar CO2-avtrycket så otroligt mycket så att i alla fall motsvarar min historiska och min framtida flygningar, resor, bil 10 gånger om, och det är bara på ett projekt. Så att jo, man gör ett kraftigt avtryck. I ett större perspektiv så känns det kul att vara en del i byggnadernas energiomställning och minska klimatavtrycken, vilket jag tycker är väldigt viktigt. Men också ett kul gäng. Alltså ryggdunken, skratten och att vara stolt när man går från arbetsplatsen efter en arbetsdag. Det är kul att gå till jobbet.